Det är nog skumt på gång här om ni frågar mig. Ni tror väl ändå inte att forskarna ligger i de där lådorna, eller hur? Jag vet inte. Inte omöjligt. Vi kan väl gå tillbaka i natt? Nej, jag har ingen lust. De kanske inte är cirkusfolk. De kanske bara låtsas. De skulle kunna jobba för någon fientlig makt. Var de försvunna forskarna jobbade med något för försvaret. De kanske blev smugglade ut ur landet. Ja, och sen pressade att avslöja allt de vet. Men jag förstår ändå inte. Varför kan vi inte gå till polisen? För vi har inga bevis. Än. Tror du att forskarna blev kidnappade? Julian tror det. Han brukar inte ha fel. Ja, men Julian är inte här. Nej. Vi sover nu än. Stora kluns! Du brände vid frukosten igen! Jag slår dig med stekpannan! Alfredo! Oh, slå mig inte, Anita! Snälla, slå mig inte mer! Anita! Nej! Han brände frukosten! En sån odåga! Han brände den! Ja, han är ju en eldslukare! Enkelt att sluka eld. Krävs hjärna att laga mat. Fredo har ingen hjärna! Kom hit, Alfredo. Åh, nej, Anita. Jag gör dig inte illa. Kom hit. Vad står på? Alfredo brände vid frukosten och Mrs. Alfredo jagade honom med stekpanna. Stackars Alfredo. Kan man säga. Kom, Timmy. Fick ni tag på allting? Såklart vi fick. Bacon, ägg, bröd och smör. Allting. Och så förstås den här. Forskare borta med försvarshemligheter. Förfärligt, förfärligt. Vadå? Titta. Derek Terry Kane och Jeffrey Pottersham har nu varit saknade i 2 dagar. Polisen har fastställt att 2 platser bokas på ett flyg till kontinenten. Vilken fräckhet att komma hit. Då kunde du ha dragit in mig allt det där. Farbror, tyst, pojk. Jag måste ringa polisen. Piskan verkar okej nu, Skippy. Vi försöker igen. Nej, inte än, Skippy. Så säker är jag inte. Okej, en gång till. Fantastiskt. Stick iväg. Vi vill hitta ungar på vår mark. Men det är ju en allmän campingplats. Vi lovar att inte vara till besvär. På hedersord. Er sort och vår sort stämmer inte. Vill inte ha er här. Det här har alltid varit vår mark. Så stick härifrån. Orm. Åh. Ge er iväg. Ge er iväg. Mina ormar blir skrämda av er otäcka hund. Hundar och ungar gillar jag inte. Ormarna gillar er inte. Iväg med hunden. Annars får han en kram. En kram som kan bli hans sista. Uppfattat? Där är din teori om lådorna, Dick. Inte ens Julien har rätt alla gånger. Jag tycker vi ska tälta någon annanstans. Det är inte trevligt här när man vet att de inte vill ha oss här. Och tänk dig bara den ormen slängas in i tältet om natten. Tyst! Men hur blir det med forskarna? De är borta, George. Det måste finnas fler tältplatser här. Vi kan fråga uppe vid slottet. Ja, det gör vi. Kom, Tim! Thank you.
Nej, nej, nej. Hundar får inte tas med in. Men vi vill inte in och se på slottet. Vi undrar bara om det finns några tältplatser. Det finns en nedanför slottet. Ja, den vet vi redan om. Finns det någon mer? Ja, det fanns en tältplats uppe på klipporna. Men den fick de stänga när klipporna började spricka och rasa ner i havet. Ah, erosion. Exakt. Och någon mer finns inte? Nej, inte i Fey Night. Tack. Två. Ja, tack. Var är tälten? De är stulna. Vad gör vi nu? Du har kommandot, sägs det. Vi kan ringa polisen. Cirkusfolket kan ha sett någonting. Ja, precis vad jag hade tänkt säga. Kom igen, vi frågar dem. Mr. Alfredo, någon har tagit våra tält. Såg ni möjligtvis vem det var? Fråga Buffalo. Ursäkta Mr. Buffalo, men Mr. Alfredo sa att vi kunde fråga om våra tält som är försvunna. Fråga India Rubber. Det stämmer. Fråga Mr. India Rubber. Hon tycker visst är roligt. Tror de försöker spela oss ett spratt av något slag? Ser så ut. Vad är det ni vill? Veta vad som har hänt med våra tält. Fråga Slither. Slither? Ormmannen. Vi har frågat nog med folk. Om det här är något dumt skämt så ska... Nej, inget skämt. Följ med. Vem har gjort det? Ja, vem vet. Ja, du till exempel. Det här är vår mark. Vi gillar inte stökiga ungar. För 3 veckor sedan uppträdde en man med 100 kanariefåglar hos oss. En kväll bröt sig några barn in, öppnade burarna och släppte dem lösa. Alla måste ha dött. Kanariefåglar klarar sig inte utan hjälp. Så förfärligt. Vi skulle aldrig göra något sånt. Ha! Ni vägrar flytta. Ni blev flyttade. Av dig? Av någon. Allt verkar vara på plats. Samma här. De vill inte på några villkor ha oss i närheten. Det är helt klart något skumt i görningen. Och jag ska ta reda på vad. Jag får bara hoppas att ingen blir störd av att tälta här. Vem bryr sig? Vi gör upp eld och tar något att äta. Jag måste grubbla över det här ett tag. Hallå där! Vad har ni här att göra? Ja, vi kampar här. Alltså, det gör ni. Hör nu på mig, pojkar. Det här är ingen campingplats. Det här hör till min gård. Och... Ni förstår, sir. Vi tältade på fältet bredvid. Med cirkusfolk har ju flyttat vårt tält hit när vi var borta. Ja, det är inte mitt problem. Här ska mina oxar vara. Och ni ska vara borta tills imorgon. Annars ringer jag polisen. Vad ska vi göra nu då? Jag önskar att Julian var här. Han skulle veta. Lugn. Jag löser det här. Gör du? Sätt igång då. Vi tar och gör så här. Vi sover här i natt. Om en gång imorgon bitti så... jag kommer nog på något. Mr. Alfredo. Bonden som äger marken låter oss inte stanna. Ni måste låta oss flytta tillbaks. Annars får vi be polisen om hjälp. Hotar du oss? Vad är det om? Är ni här och muckar grän nu igen, va? Hörrni, så att jag åter och försvinna. Farbror Alfredo! Farbror Alfredo! Fast Anita! Det är ju snitt.